Där då är en äta. Naran. Var det? Ja, sakta ner. Naran. Sakta ner. Han kör fortfarande framåt. För den måste bakåt. Nej, vi har den. Har du hoven? Ja, det är en sik. Det är en fin sik. Kul! Där var fin den siken. Där? Ja. Nej. Men. Ja, lite längre ut. Nu är han inne i vassen. Nu, där har vi fisk. Men han, jo, den sitter. Fortsätt i samma fart. Men den släppte, eller? Nej, den är kvar. Fortsätt i samma fart, för annars så... Fast det är inte sitt. Annars blir det... Där släppte han, tror jag. Ja. Jag kände hur den släppte. Mm. Eller? Nej. Linan är ju nedåt där. Ja. Så kör lugnt och fint bara. Den har fastnat. Du får absolut inte svänga åt det hållet nu för eftersom du har en lina bakom motorn här. Så nu släpper jag ut de flugorna där och sen så när vi är närmare så är du med hoven. Här är en, två, tre, femte flugan. Öring ser det ut som. Öring. Ja, jag kan inte släppa så mycket. Mm. Då håller jag i dina så. Ja. Jo, kanske ja. Fortsätt bara. En liten öring till tror jag. Kör din vanliga rutt. Det är vår första flugan tror jag. Som du ser nu så blir det jättebra för då ligger den bakom helt rakt. Så nu linan är neråt på den här. Ja, där var en efter. Där igen, den har vi. Det är en liten röd öring tror jag. Ja, det är bara. Ja, men jättekul.
konstigt. Ja. Jag vet vilken fluga det är till mig. Den är guldduva. Den är fin. Ja, får du oven? Det gör inget. Där har vi fiske. Oj, en öring till. Jävlar vad han hoppar. Oj, oj, oj vad han hoppar. Jävlar vad han hoppar. Tur att ha motor att ställa bak henne så... Där igen, där har vi en öring. Nu får du tänka på att jag släpper ut mina vapen där. Första flygan här. Det är bra. Ja, det är bra. Det är för fluga för de har varit på flera gånger på den. Den sitter fast i bröten. Den är jättefin. Ja. Så. Det är ditt. En röd sak eller vad? Där har du en. Där har vi. Thank you.
Här är det grunt. Ses senare. Jag har inte tappat ut för mycket på den. Den har fastnat bakom din... Och då är den som bara... Kassar bakom lite. Ja, du kan hålla i den då. Jag har bossat det. Vi sitter även i en på första flugan, nu är jag inte... Ja, nu kan vi släppa om vi får ut genom utanför den Ja. Då kan ju hela propellen fastna lite i linan. Det klarar sig. Så jag kan ju inte, dra sönder den här nu. Det är en större grej där, tror jag. Ordning? Ja, utåt bara. Nu kör vi inåt.